Vad har du för inspirationskällor? Det finns egentligen ett ord, nyfikenhet. Jag är väldigt glad för att jag är nyfiken. Sen rent konkret, jag är inspirerad av att se framåt, nytänkande, nyskapande, att nya upplevelser, resor givetvis. Sen all kultur, litteratur, konst, modern dans, teater, videos, film inspirerar mig. Men sen så lever man då också i en krass verklighet, och den innebär för mig ett ritbord, en hård stol, att jag i balans har kan så att säga leva i mitt inre rum, papper och en penna. Ja. Bestämmer jag mig för ett tema, att jag känner att nu är det trenchcoats, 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 som jag genom åren, i alla mina kollektioner, alltid har haft på ena eller andra sättet. Men vissa gånger tvistar jag den också. Så att dels att formen förändras, dels att man utgår ifrån den och använder den både som jackor, det kan bli byxor av det kan bli en kjol av en trench. Det kan bli, att man använder den inspirationskällan på ett oväntat sätt som stämmer i tiden. Ja, det är klassikerna jag hela tiden har byggt hela min karriär på faktiskt. Men det har aldrig, det kan ju låta tråkigt. Men jag tvistar dem, uppdaterar dem och får dem att kännas nya och rätt.